Jag började med kampsport, det var väl för att jag var liten, så han och jag gjorde ganska mycket bråk. Så ville jag försvara mig själv. In med armbågarna. 1, 2. Mycket bättre, mycket stummare också blir det. 1, 2. Och då sökte jag mig mycket på kampsporter på YouTube, så hittade jag då boxning. Så först började jag i boxning i Brandbergen. Brandbergens boxningsklubb, från när jag gick i sexan upp till sjuan, körde jag det. Mycket bättre, mycket bättre. Nej, gör inte så. Rakt ut bara, rakt ut. Annonsera ingenting. Mycket bättre, mycket bättre. Och sen la jag av, gjorde jag. Och sen körde jag några andra sporter och det. Och sen sommarjobbade jag. Och då träffade jag en kille som heter Abbas. Han kör brasilianska utsi. Och då presenterade jag mig ner hit. Fick jag köra och jag blev fast i det. Så jag började köra väldigt mycket brasilianska utsi och det. Men mitt mål var ändå då att börja med MMA. Så då pratade jag med min huvudcoach Per om det. Men då sa han till mig, du ska bli bra på BJJ först. Du ska slå på en säck. Så för att visa honom att jag ville köra MMA och bli bättre. Så stod jag alltid efter passet, efter BJJ-pass. Slog på säcken i timmar för att visa att jag verkligen ville. Och sen efter ett år då så lät jag mig börja köra MMA. Så började vi fokusera mer på det. Men vi har alltid kvar BI som hemmet, om vi kan säga så. Och sen kör vi igång och var väldigt seriösa nu. Nu kör jag på 3 klubbar. Kör i boxning i Rågsved och sen SV MMA också i Stockholms stadion. Och här är på konkret i Tyresö kör BI, SV och MMA oftast. Så min satsning är nu upp till SM. Är det att vinna SM nu i klass B, shoot fighting. Och sen efter det mitt mål då kommer med i landslaget i klass A och fortsätta där. Och sen efter det då är det att gå till proffs eller leverera proffs som alla andra fighters mål är kommer till UFC och bli bäst där. Och det kommer hem. Linus The Hammer Hammarlund. Thank you.
Via domslut då, enhällig domslut, Samir Majid!